Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare. Idag ska jag prova på ultraintervaller. Det innebär 8 gånger 1 mil med start var tredje timme. Så under 24 timmar kommer jag sprungit sammanlagt 8 mil. Häng med, får vi se hur det går. För att inte störa min familj allt för mycket så är det ordning en bas här i min friggebod. Jag har en säng där jag kan sova i natt, få några timmars sömn. Jag har lagt fram alla kläder och så jag ska på mig under natten. Under dagen kan jag gå in i huset och byta till andra kläder om jag vill. Jag har lite dricka och lite mat. Och så har jag packat lite extra kläder och extra grejer. Även lite saker mot skav och så. Jag tror inte att skav kommer vara något större problem de första 3 milen här under natten. Men jag kommer ändå smörja in mig redan från första milen för att inte något ska börja. För börjar det utvecklas under de första milen så kommer det bli problem de sista milen. Nu är klockan 9:15 och jag ska gå och lägga mig och se om jag kan få lite sömn innan det är dags för första intervallet här vid midnatt. Godnatt. Nu är klockan midnatt och det är dags att dra igång första rundan. 1 mil här framför mig och jag har valt en trailrunda som går in i skogen. Nu kör vi! Jag inte går att se eller höra. Men det låg en älg precis en liten bit in i skogen. Det är mycket rådjur ute också. Ja, spännande. Det är mycket ögon som glimmar ut i skogen när man tittar ut. Men jag hoppas att slippa möta dem. Ska jag ha något tema på det här så är det kanske trött, fet och förstoppad. Och när jag springer här så är det mitt emellan dagarna. Nyår närmar sig med stormsteg och det är verkligen min känsla och anledningen till att jag gör det här nu mellan dagarna är att jag känner verkligen det att julmaten och allting det har varit betydligt mer inkomster än utgifter på det kontot. Och det är ju trevligt när det gäller ekonomi men inte lika trevligt när det gäller mat tycker jag. Så jag har känt mig lite uppblåst och trött så jag ville verkligen bygga in något lite tuffare pass här. Och förhoppningsvis kommer jag känna mig lite lättare och starkare. 1,5 kilometer kvar ungefär på första varvet. Så börjar jag närma mig slutet på det. Nu ska jag ta och springa hem. Så ses vi hemma sen. Så då är jag tillbaka i friggeboden igen efter första varvet. Det tog 1:07 första varvet, men det var också 10,3. Nu ska jag försöka sova en liten stund. Klockan är 3. Dags att ge sig ut igen. Nu kör vi. Då är jag här i skogen igen där jag såg älgkon. Spännande att se om hon ligger kvar. Nej, det verkar dött nu. Hon har nog gått iväg någonstans. Eller? Där. Det är bäst att jag springer lite. Jag vill inte bli jagad av en sån där i skogen. Det där väckte mig lite i alla fall. Men nu ska jag springa vidare så ses vi säkert hemma sen. Andra passet gjort. Det gick bra men kroppen är stel. Det blir inte mycket sömn mellan passen men jag försöker lägga mig och vila i alla fall. Jag tänker att jag ska göra detsamma nu. Försöka vila någon timme. Men jag måste stretcha lite först. Jag känner väldigt stel bak i ryggen och i sätesmuskeln. Det var lite spännande där när jag mötte älgkon. Jag är väldigt glad att jag mötte henne där vid slingan. Där det var elljusspår. Det hade varit betydligt läskigare om det var i skogen där det är lite smalare stigar. Då hade jag nog fått ta en lång omväg runt. För en älgko är ändå en ko. Det kan man inte komma ifrån. Även om det inte är riktigt lika läskigt som en vanlig ko. Men nu ska jag stretcha färdigt. Och sen lägga mig vila en timme igen. Och sen på nästa runda klockan 6. Godnatt. Dags för varv 3. Nu kör vi. Nu närmar jag mig älgterritoriet. Se om hon står kvar. Jag skulle tro att hon har flyttat längre in i skogen nu för det börjar ju bli lite morgon. Det här är ju det sista varvet
innan det blir ljust. Sen kommer det 3 varv i ljus och 2 varv till i mörker. Men det här intervallet har varit det jobbigaste hittills. Det sa jag förra med. Men det är ju så på ultralopp att jag brukar uppleva det att de 3 första milen blir det jobbigare och jobbigare och jobbigare. Och sen brukar det platta av. Det blir liksom inte bara jobbigare sen. Det brukar hjälpa mycket, så jag hoppas att det blir så här också. Men jag vet ju inte, det här är första gången jag springer ultraintervaller, så vi får väl se. Man hinner bli stel emellan. Det känns som att jag springer betydligt längre än bara 2,5 mil. Men jag tuggar på. Får vi se om det dyker upp en ko. Undrar vad det är jag ser där borta. Oj. Så, 3:e rundan gjord. Den tog betydligt längre tid än jag hade tänkt mig. 1 timme och 17 minuter. Då tänkte jag smyga in i huset och försöka inte väcka familjen. Men ta lite frukost. Och istället för att lägga mig så ska jag se till att hålla mig lite rörlig. Så hoppas jag att nästa runda känns lite lättare. Snart hälften gjort. Så, det har kommit in i huset och gröt, ägg, nu blir det frukost. Sen är det dags för 4:e rundan. Just det, undrar du varför jag har en sån här på näsan? Så är det för att jag har varit lite tät i näsan de senaste dagarna. Så jag har ett sånt här plåster som vidgar näsgångarna lite. Det är en liten plastflärp i det. Jag vet inte om det hjälper. Jag tycker jag sover lite bättre när jag har det på mig. Så tänker jag ha det när jag springer också. Det kan gå bra. Ja, nu ska jag äta i lugn och ro. Breakfast for champions. Gott. Varv 4. Äntligen är det ljust. Klockan är strax efter 9. Ja, det här känns ju betydligt bättre än 3:e varvet. Det är inte riktigt 6 minuters tempo, men väl 6:30, så att då får jag tillräckligt med tid emellan för att kunna hinna göra det jag ska. Ja, det känns bra. Skönt att det är ljust. Att springa samma runda så här 8 gånger på ett dygn kan verka tråkigt. Och det är tråkigt. Men det är också en del i träningen. Jag har ett mål i år att träna upp det mentala mer. Och då är det här en viktig del av det. Att bara kunna tråkspringa på. Och jag ska kunna springa fastän det inte är så stimulerande. För jag gör exakt samma runda om och om igen 8 gånger. Det är 0 förhoppning om älg nu. Men minnet lever kvar. Det var ett äventyr vi delade där i natten, jag och älgkon. Som jag kommer bära med mig varje varv här. Så, det var 4 varv gjorda. Hälften avklarat. Det tog 1:17 det här. Planerar att duscha, men jag måste också äta något. Jag är vrålhungrig. Det brukar inte vara när jag springer, så det är ett gott tecken. Intervall nummer 5. Fantastiskt skönt väder att vara ute i. Men jag känner att jag lunkar här ordentligt innan jag värmer upp. Men jag kunde inte valt en bättre dag med tanke på vädret. Helt otroligt skönt. Klar himmel och sol och 5-6 grader i luften. Ja, nu är det bara att få det gjort. 5:e varvet, hälften gjort. Inne på sista halvan nu. Jag stötte faktiskt på lite patrull i bilen inför den här rundan. När jag stod i duschen och började tänka på, orkar mina ben 4 mil till? Men jag insåg väldigt snabbt att det där är helt fel fråga. Frågan är, orkar mina ben 1 mil till? Gör de det så är det bara att springa 1 mil till. Fem varv gjorda. Jag går lite sakta här på slutet för jag
njuter av solen. Jag tror att det kan vara sista gången solen är så här långt ovanför träden. Det kommer nog vara mycket skugga nästa år. 1,18 ungefär på milen. Men jag betar av dem en efter en. Det är poängen. Inte poängen att det ska gå ruskigt fort, för det här är ändå ultra. Jag förstår varför begreppet ultraintervaller kommer till. Det visar många moment av det som man behöver kunna för en ultra. Nu väntar en pizza på mig som jag ska värma i ugnen. Så ses vi på runda 6 sen. Och med Magnus. Välkommen. Tackar. Kul att få sällskap. Jag behöver någon som drar mig lite nu sista här. Det har varit några segrar. Det här är sista ljusa intervallet. Se om min älg kommer tillbaka. Jag har sett en älgko här borta. Jag såg det, vad härligt. Med koskräcken. Ja, precis. En älgko är också en ko. Det får man räkna med. Ja, det får man inte glömma bort. Nej. Ser vi skolboksexempel på löpstil, rakfot, spark och allting. Snyggt. Det är snyggt. Kommer Martin. Snabba steg. För att snart klarat av 6 mil. Ja, det är bra Martin. Kör vi på sista biten hem. Så nu är det dags för mig att byta om till 7:e intervallen. Näst sista. Men det är bara 2 mil kvar nu, så det är mindre än en halvmara. Det har man gjort förr, så att det ska nog gå bra. Nu ska jag byta om, sen kör vi. Ja, ute på 7:e rundan, näst sista. Andra. Fick med Magnus en runda till. Suveränt. Så mycket lättare när man har sällskap. Men på sista rundan med. Vi får se där. Ja, Vi får man se. får ta den själv. Då är det bara 1 mil kvar det ska gå. Yes, då kör vi in i skogen på tända våra lampor. Vi är ute på älgjakt, jag och Magnus. Men ingen lycka denna gången heller. Kanske bara ute mitt i natten eller ligger och trycker här någonstans. Ja, det hjälpte till mycket att du kom, Magnus, 2 varv. 7:e varvet avklarat. 1 varv kvar. Hade nästan helst gett mig iväg på det på en gång och bara fått det gjort liksom. Men nu är ju reglerna en gång för alla inte sådana att jag får göra det, utan jag måste vänta till klockan 9 innan jag får starta igen. Det är ju bara att leda igenom. Det kommer inte gå fort, det räknar jag inte med. Det kommer att göra ont, det räknar jag med. No pain, no gain. Innan jag ger mig ut på det 8:e och sista varvet så vill jag också påminna om att trycka på gilla-knappen och prenumerera-knappen om du tycker om sånt här innehåll. Så kommer det mer under 2026. Och så får du hänga med på min förberedelse inför Kullamannen 2026. För nu börjar träningen inför Kullamannen 100 miles. Det är därför jag gör sån här stolleprov. Nu ger jag mig ut på den 8:e och sista etappen. Jag är helt slut. Jag har skavsår på ställen jag inte vill ha skavsår på. Jag är väldigt sömntrött. Det har jag aldrig varit tidigare på ultrautmaningar, så det känns lite annorlunda. Och jag känner att hjärnan är lite som en gröt liksom. Det går väldigt långsamt. Men jag ska ge mig ut, kämpa mig runt 1 mil. 1 mil kan man alltid klara. Och när jag klarat det, då är jag färdig med ultraintervaller för denna gången. Nu ger jag mig iväg. Så här ett par kilometer in i sista rundan så känns det faktiskt förvånansvärt bra igen. Så det är väl en generell sån där regel att det känns tyngre när man är still. Jag känner igen det där från när man sitter på en aidstation och känner sig trött, slut och miserabel. Och det är väl den viktiga lärdomen att inte låta sig dö i en stol på en aidstation. Så är det. Så tänk på det, barn. Jag tror att älgen inte kommer fram förrän senare på natten. Mycket svårare att hålla tempot utan Magnus som drar mig. Jag får väl skynda mig hem så gott jag kan. Förr eller senare kommer jag hem. Sista gången över Fajansbron. Låt oss ta en liten debrief när jag kommit in i värmen. Så ses vi där. Så, då var det klart. 8 mil på 24 timmar. Det här var den tuffaste träningen jag har gjort någon gång. Det var också väldigt nyttig träning, känner jag. Jag lärde mig mycket. Framförallt hur jobbigt det är att komma igång igen och hur mycket som inte ligger på löpningen, utan hur mycket som faktiskt ligger på det här med vilan emellan. Man blir kall, man blir stel
Och man vill verkligen inte. Det här inre rösten skriker på en att inte ska du ge dig ut på det här igen. Du är helt tokig. Och det var väldigt kul att göra det här. Och jag kan verkligen rekommendera ultraintervaller. Och vill man prova på det, så det klassiska upplägget är ju det jag har gjort idag. Springer enmilsintervaller med start var 3:e timme under ett helt dygn. Och på så sätt får du ihop 8 mil. Men vill man göra det lite enklare för sig så kan man ju anpassa det här naturligtvis. Så det finns en massa varianter, det är bara att hitta på hur man vill ha det. Det är viktigt att träna på det här att springa och stanna och sen komma igång och springa igen och se hur man ska hantera det. Och man får även fundera lite och öva på det här med dropbag och aidstationer. Nu ska jag ta och äta lite. Jag ska se till att få i mig lite vanlig mat. Jag ska se till att få i mig lite extra proteiner och extra dricka. Och det är viktigt att se till att det hela tiden finns vätska i systemet och att kroppen har de byggstenar den behöver för att återbygga sig nu. För den har brutit ner den ganska hårt. Så tack för idag. Så ses vi i nästa. Adjö.